24 eller 17. Ett flygplan startade 8:20 New York. Så 08:20 New York. Lokal tid. Flygresan till Los Angeles beräknas 5. Flygresan blir 5 timmar och 30 minuter. Eller 5,5 timmar. Om ni vill använda timmar allihopa. Så blir det 5,5. Därför 30 minuter är en halvtimme. När landar planet i Los Angeles lokal tid. Som ni ser här, tidsskillnaden i timmar mellan orterna framgår av tabellen. Som ni ser här. Att New York är -6. Och Los Angeles är -8. Det betyder att det är 2 timmar skillnad mellan dem. Så om jag kanske kan säga att 8:20 i New York. Det måste vara 0,620 i Los Angeles. Varför det? Därför att den är 2 timmar senare. Som ni ser där. -6 och -8. Så det är 2 timmar senare. Så om jag gör 0,0620. Där är jag den med 5 timmar och 30 minuter. Då har jag 11:50 på morgonen. 11:50 blir det. Anländer i Los Angeles anländer. Är det så? I LA. Det finns ett annat sätt att göra. Till exempel, ni får göra 0,8:20 i New York. Addera med 5 timmar och 30 minuter. Minuter där. Så har vi, vad blir det? 13:50. Så har vi 13:50. 13 och, det ska vara, inte kammatecken där. Det ska vara kolon. 13:50. På eftermiddagen. I New York tid då. New York tid. Los Angeles tid betyder 13:50. Subtraherar vi med 2. Därför att de är 2 timmar senare. Har vi 11:50. Det är annat sätt att räkna också. LA tid. Eller Los Angeles tid. Ni får bestämma vad ni vill använda. Eller följa en av dem. Eller ni kan hitta på något annat. Det är också bra.